Vi är inne på ämnet vem som är den bästa tränaren i Allsvenskan 2015. Och de tre som fått flest röster utav juryn är Alm AIK, det är Janne Andersson IFK Norrköping. Andersson IFK Göteborg. Kort sagt, topp tre lagen. Vem är då bäst av de allsvenska tränarna enligt vår jury? Här kommer svaret. Alm Andersson Lennartsson. Och resultatet är att det inte är Alm. Det blir inte Lennartsson heller. Och det blir en tydlig, får jag säga, jätteseger till Janne Andersson, tränare för de allsvenska mästarna 2015, IFK Norrköping. Ska väl nästan vara så att mästartränaren, eller? Men jag tycker det här var lite coolt, för att jag har luskat lite grann i det. Och han var framröstad och rösterna var inlagda redan innan sista omgången. Mm. Och jag kände det själv. För mig är det ingen tvekan. Alltså, jag har honom som etta även om de skulle bli tvåa. För så stor är bedriften som Norrköping och Janne Andersson har gjort. Hörrni, prisutdelningen till Janne Andersson, den är lite speciell. För att Jonas Dahlqvist har den här gången ägnat sig åt att göra på det här viset. Vi är i Norrköping på väg hem till Janne Andersson som ska få priset. Han vet naturligtvis inte om det, och vi tänkte dessutom dela ut det på ett lite speciellt sätt. Och till vår hjälp har vi fått ta en hel del personer. Och se hur det här går. Vi har ju en orm som är på rymmen, va? Och då gäller det för oss att vi ska hitta den här ormen. Vi hoppas att vi kan göra det. Och du ska få vara lite praktikant idag. Okej. Idag är du Fredrik. Gärna. Som jobbar på Kolmården med mig. Det är inte så otroligt att det kan ha rymt in en orm hos Janne faktiskt. De har haft besök av djur för bara någon vecka sedan via avloppet. Jannes fru Ulrika, hon är med på det här, har redan ringt honom och smsat och berättat att det är något konstigt som pågår hemma. Det här är Jannes dotter, Julia. Hon kommer också att agera och hjälpa hunden, för den har markerat väldigt tydligt. Tror du att Janne går på det här? Ja, det tror jag. Han är väldigt lätt lurad. Okej. Och kanske också lite upprymd efter SM-guldet? Ja. Ja, bra. Hur ormrädd är han? Extremt ormrädd är han. Jätte. Bra! Janne känner ju igen mig, så vi får spöka ut mig lite extra, tänkte jag. Du har ju kort hår, så att vi tar lite längre på dig. Så där då. Klart. Och vad har vi här nu då? Här har vi Johan. Johan, han är en kungsboaorm, alltså inte en farlig orm. Den är inte giftig. Han är 1,70 cm lång, eller meter lång blir det. Det är vidriga djur här. Nej, de här är fantastiska. De är helt underbara. Nu är Janne på väg. Hej. Det är någonting här inne. Och vi misstänker att det skulle kunna vara en förrymd orm. Jag har en kollega som är här inne och kikar runt lite granna. Jag lovar, så jag kan simma på den. Jag har som fobi, så jag fullständigt havererar. Är det en orm så får vi in den. Det kan vara något här. Ja. Men får rycka ut. Men vi får hjälp. Dra sängen. Dra i sängen. Du har ormkroken. Ja. Kan du bara ta tag? Och du får jättegärna hjälpa henne. Dra den sakta. Sakta. Nej, det var någon skit. Nej, det var inget. Jag har den här. Titta. Nej. Du av den. Sluta. Sluta för fan. Jag kan inte se skiten alltså. Helvete. Nej, det är så äckligt. Absolut äckligt. Det gör då. Det är en gangster. Men ta inte hit ormen! Den vill jag inte se. Nej, fy fan, jag hatar den. Tack så mycket. Året tränare. Grattis. Gillar du inte ormen? Nej, jag spyr. Alltså, jag spyr. Fy fan, vad elaka ni är! Bara att den har varit inne i vårt hus.
Men hon får gå hem med den, säger jag. Jag ska strypa den, unge. Vill du ha kroken? Nej, den gör vi inte i närheten. Hon får gå. Sluta. Hon får gå till bilen och köra hem. Och så den också. Fy fan, ta dig! Är du så rädd? Ja, jag ser det. Det här går inte så. Nej, det var ju fan vad elaka ni. Att vi är snälla, vi är snälla. Ja, ni kommer ju med den här, det är ju... Mm. Du, Janne, det här var ju klart innan det ens blev SM-guld. Ja, vad roligt. Ja. Det är värskigt. Känslan med den här, när Jonas dessutom säger att det var klart innan sista omgången, så är det ju det värme. Det är häftigt. Det har vi gjort något bra tillsammans i IFK. Så den delar jag med alla mina kollegor. Hugga isär den i 5-6 bitar, för det är de värda. De är lika delaktiga som jag.